Hej allihopa! Mitt namn är Emma och jag är danslärare. Visste ni att dans är bra för både kropp och knopp? Jo, för att när vi dansar så blir vi starkare, piggare och gladare. Och med det sagt, nu dansar vi! Så där hör ni, då kör vi den första delen av dansen. Och i den här dansen så kommer vi att räkna till 8. Nu kör vi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra jobbat! Nu går vi igenom det här en gång till. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu så kör vi det här med musik. Och det kommer jag att göra tillsammans med mina kompisar utomhus. Så ni kan ju också välja om ni vill dansa den här dansen inomhus eller utomhus. Nu går vi vidare till nästa del av dansen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra jobbat! Nu går vi igenom det här en gång till. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu kör vi det här med musik. Nu kör vi allting vi har lärt oss från början med musik. Nu går vi vidare till nästa del av dansen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra jobbat! Nu går vi igenom det här en gång till. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu kör vi det här med musik.
kör vi allting vi har lärt oss från början med musik. Går vi vidare till nästa del av dansen. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra jobbat! Nu går vi igenom det här en gång till. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu kör vi det här med musik. Nu kör vi allting vi har lärt oss från början med musik. Då har vi kommit till den sista delen av dansen. Och då kommer vi att upprepa steg som vi redan har gjort. Nu kör vi. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra jobbat! Nu går vi igenom det här en gång till. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu kör vi det här med musik.
jobbat allihopa! Nu har ni lärt er en hel dans. Så nu tänker jag att vi kör det här en sista gång tillsammans med musik.